Men nu, du har använt fem. Du är så jävla kaxig mot mig. Robin. Sak om lotteriet. Det är synd om dig när du ligger här och inte kan göra någonting. Där bröt jag chokladen igen. Nej! Jag har bara mina axlar. Nej! Jag ska lägga ut på Fia. Therese har med kulor. Men tror du att jag kan flytta på mig eller? Okej, smile nu. Le en fin bild. Alltså jag tar inte ens bilder, jag kortar. Nej. Nej, jag kortar Therese också. Jag kortar Therese. Alltså ni vet att det kommer någon. Snälla! Cheese! Åh, det luktar äckligt. Vad luktar det äckligt? Åh, Maltesers. I munnen. Jag vet inte. Måste vår säng bli så jävla knägglig? Här är Therese. Ser du? Det här är varmt. Jag tror fan inte att du vill bråka med det allvarligt är, eller hur? Fan, jag Så, låt mig vara.